Här kommer viktig information från Försäkringskassan till alla ni som är föräldrar. Som jag bara är ett barn ska säga så att alla ni vuxna förstår. Nästa gång du betalar räkningar på internet, passa på att ladda ner en e-legitimation. Det är busenkelt. Då kan du sköta din föräldrapenning på internet. Och du slipper krångliga blanketter. Får jag kissa då? Ola. Det tar 19 minuter längre tid för en kvinna att få vård här på vår akut. Okej, okay, kan det verkligen vara så? Vet du vad en kranskärlsröntgen kostar? Ingen vill dö i onödan. Har du något konkret? Skrämmande och aktuellt drama i tre delar. Om ett hjärta, måndag i ettan. För två år sedan så avslöjade Uppdrag granskning att svensk polis samarbetade med diktaturstater och utsatte asylsökande människor för fara i samband med avvisningar. Ikväll följer redaktionen upp reportaget klockan 23.20. Debatt med Stina Lundberg Dabrowski drog igång med heta diskussioner förra veckan. Nu lär det bli minst lika engagerat. Okej, vi är igång här redan. Du kan gå ut med honom så länge, eller gå och sätta dig ännu bättre. Jo, om du vill ha en riktig vän, köp en hund, sa Jan Stenbeck, salig åminnelse. Och det är väldigt många som vill ha vänner nu för tiden. Det har aldrig funnits så mycket hundar i Sverige som det finns nu. Sluta dalta med hundarna, säger en del, till exempel Maria Wetterstrand. Det ska vi prata om. Sen kommer Al Gore få på tafsen. Han är ju Sverigeaktuell. Han var här häromdagen. Men nu är det många forskare som säger att det han sysslar med är klimathysteri. Men först så ska vi tala om den svenska horan. Den lyckliga horan, finns hon. Och ni tittar er förstås med. Och Axel berättar hur det går till. Som förra gången så skickar ni sms till mig. Så får jag in dem här i studion. Åsikter och frågor som jag kan dela ut till debattörerna här. Och på svt.se så pågår diskussionen redan och där kan man rösta om den svenska sexköpslagen. Och just nu så är det 60% som är för ett avskaffande av lagen. 60%? Och vi får ju se hur många som är det efteråt. Det var väldigt många. Sexköpslagen, den infördes alltså för 9 år sedan. Och sedan dess så ser man faktiskt inte alls lika mycket horor på gatorna längre. Utan nu har prostitutionen flyttat mycket till nätet. Och de som säljer sexuella tjänster på nätet vill ofta inte kallas för prostituerade. Jag undrar, Isabella, är du hora? Ja, det är jag. Prostituerad? Ja. Eller sexarbetare? Alltihopa. Du är alltihopa på en gång? Ja. Men när jag började sälja sex så ville jag nog inte ta ordet hora i min mun. Men jag visste inte vad ordet betydde. Det är ett jättefint ord. Det betyder en kvinna som har kontroll över sin sexualitet, som är liderlig, som älskar män. Jag tycker det. Varför ska det vara ett skällsord? Mm. Varför började du själv sälja sex? Jo, det gjorde jag av precis samma anledning som man började jobba med någonting annat. För det var någonting jag trivdes med och så behövde jag pengar. Men det är egentligen inget konstigt alltså, att man börjar sälja sex. Alltså, ingångarna till det kan vara samma ingångar som till andra jobb. Men bara det att anledningen att du ställer den där frågan till mig, det beror på att
det är så få som arbetar med att sälja sexuella tjänster, och det är få som kan tänka sig att göra det. Mm. Men hur kom det sig, tror du, att du plötsligt tyckte att det var en bra idé att sälja sex, inte bara att ha det? Ja, det passar mig i tiden, helt enkelt. Du utbildar sjuksköterska? Ja. Varför bytte du då? Ja, varför inte? Jag menar, egentligen, vi som arbetar som sexsäljare, vi arbetar egentligen med någonting som är väldigt, väldigt fint. Man kan säga att om man jämför det med sjuksköterskearbetet så är det mer som ett friskvårdsarbete. Jag brukar ibland skämtsamt lite säga att jag är en friskvårdskonsulent. Det kan man också kalla mig för. Hur går det till då? Det går till? Jo, det går till på det sättet att kunderna söker kontakt med en, och ofta sker ju den kontakten via internet idag. Du har en hemsida på nätet? Ja, så annonserar man på olika platser. Och man etablerar kontakt via mejl eller via telefon, och sen så lyssnar jag av om kunden är trevlig och verkar han trevlig, och jag känner i intentionen att det verkar bra, så kanske vi bestämmer ett möte. Mm. Josefin Brink, du är riksdagskvinna. Mm. Varför ska inte Isabella Lund få sälja sextjänster om hon vill det? Det får hon. Den svenska sexköpslagen kriminaliserar inte den som säljer sex, utan det är köparen som är kriminaliserad, och det är hela poängen. Men så är det. Det är hela poängen med sexköpslagen, och jag tycker att den i huvudsak är bra. Därför att det handlar om att peka ut, så att säga, vad är det samhället tar avstånd ifrån. På väldigt många håll i världen, de allra flesta länder i världen, så är det förbjudet att sälja sex. Där är prostitution i sig förbjudet. Men vad den svenska sexköpslagen gör, det är att den säger att nej, det är förbjudet att köpa sex av en annan människa. Det är inte okej att för pengar köpa sig tillträde till en annan människas kropp. Men den som säljer sex är inte kriminaliserad, utan det är en person som man i det här sammanhanget istället... Samhället har tagit på sig uppgiften att hjälpa att hitta annan sysselsättning, att lägga av med prostitutionen. Och det är också viktigt att sexsäljaren inte är kriminaliserad, därför att man ska våga söka upp polisen om man har blivit hotad, misshandlad, våldtagen och liknande. Alltså, det här med att våga söka upp polisen som du tar, Josefin Brink, det vågar vi inte idag, för att sexköpslagen är inte en lag visserligen som kriminaliserar oss, men den är ju en lag som är klart mot prostitution. Och en förutsättning för vår verksamhet är ju att polisen håller sig borta från den. Och för att vi ska kunna träffa våra kunder, va? Eftersom de är kriminella. Och sen är det så också att det finns andra saker med det här med polisen. Så om polisen får reda på att du är sexsäljare, så går det med automatik ett PM till sociala myndigheter. Och är du då förälder, så kan du mista vårdnaden om ditt barn. För det finns socialarbetare som tycker att man inte är lämplig som förälder om man är en kvinna som tycker så mycket om sex att man vill arbeta med det. Så du hävdar att det är för att kvinnor tycker så mycket om sex som de arbetar med att sälja sex. Petra Östergren, är Isabella ovanlig? Inte så ovanlig i Sverige, det tycker jag inte. Men det finns ett brett spektrum till varför man säljer sex och hur man mår av det. Så att, precis som alla andra mänskliga fenomen, så finns här en stor variation av erfarenheter. Men det som är intressant i det här samtalet, det är liksom att här sitter det med erfarenhet som säger att samhällets lagar slår mot mig, och sen sitter en politiker eller en ideolog och säger nej, men sexköpslagen bara kriminaliserar bara mannen. Men konsekvensen är ju att de personer som säljer sex far illa. Och det är så intressant. Varför tillåter vi såna lagar? Varför har inte alla medborgare i Sverige samma rättigheter? Andreas Gustafsson, du har varit på tyska bordeller. Jag har varit på tyska bordeller där jag åkte in för fotbolls-VM för att prata med sexköpande män, helt enkelt. Och det var där någonstans jag tog ställning för den svenska sexköpslagen. Och den berättelsen vi har hört här nu, det är en berättelse. Och det finns tusentals prostituerade här i Sverige som inte får plats här i studion. Och deras erfarenhet, det är den som gör mig övertygad om att vi faktiskt måste ha en sexköpslag i Sverige. En stark sexköpslag, men det är otroligt viktigt att man inom den sexköpslagen ser till att respektera kvinnorna. Du ska inte behöva sitta här med mask idag. Det är, all skam hamnar på sexköparen. Men det jag tycker är intressant är också att man kan säga att visst många får illa inom kommersiell sex, men det är också många kvinnor inom äktenskapet. Alltså det är farligaste platsen för en kvinna är ju en parrelation. Men vi säger inte att vi ska kriminalisera äkta män för det. Då försöker man hitta lösningar för att kvinnor ska må bättre. Och det kan man även göra här. Det jag tyckte var lite intressant när jag lyssnade på dig, Andreas, du sa att okej, jag har en erfarenhet, men det finns tusentals andra kvinnor. Då undrar jag, känner du fler sexsäljare än vad jag gör?
Det vet inte jag. Jag vet inte hur många du... Det lät nästan som du pratade för dem nämligen. Alltså jag pratar för dem jag har intervjuat. Jag känner inte alla i Sverige, men de vad hade de att berätta då? De första gångerna jag intervjuade dem så fick jag höra en positiv berättelse. Jag tjänar bra med pengar, jag är fri i mitt yrke för jag är sexarbetare, jag är inte prostituerad. Men andra, tredje, fjärde intervjun börjar någonting hända, liksom någonting rämnar. Och det är precis som om jag möter en journalist och jag är en privatperson. Jag berättar inte om mina privataste delar direkt, jag gör så ju inte det. Så du tror att om jag skulle intervjua Isabella lite mer så skulle du så småningom krypa fram? Nej, alltså så är det inte heller. Det finns individuella erfarenheter som kan vara positiva. Men det är liksom, flertalet finns inte där idag. Flertalet är inte representerade där idag. Bo Svenneke, du har arbetat mycket länge inom prostitutionsgruppen i Göteborg. Vad har sen du för 1986 är det jag har jobbat. Och jag har ju träffat en hel del som har funnits i prostitutionen. Alltså kanske närmare 1000 olika kvinnor. Och jag har väl aldrig träffat någon som mår bra i prostitutionen. Eller att man väljer prostitutionen därför att man mår bra. Utan det är ett negativt val man gör. Men därför säger inte jag att det finns annorlunda. Va? Utan detta är ju mina erfarenheter, eller våra erfarenheter. Alltså man får väldigt illa i prostitutionen. Jo, alltså, och det är ju det här som är kärnan det här. Alltså, man kan alltid hitta en individ som säger att det här handlar om min individuella frihet. Jag vill göra detta och sådär. Det måste man naturligtvis respektera. Men om man ska ha en lagstiftning om någonting, exempelvis prostitution, då måste man väga olika intressen mot varandra. Då tycker jag ändå att det finns ett större och tyngre samhällsintresse av att markera att man inte tycker att sexköp är okej. Och att faktiskt stå upp för alla de som far illa i prostitution och försöka motarbeta prostitutionen på det bästa sättet man kan. Därför att det är en bransch där jag vågar hävda att de allra flesta far väldigt illa och risken är oerhört stor att man far illa där. Och då är det viktigare, menar jag, att man i lagstiftningen skyddar de som behöver skyddas än att man främjar intressen för ett fåtal som tycker att det här vill jag pyssla med. Men är det inte en förändring på gång? Är det inte så att förut var horor, gatuprostitution, knark, elände och nu finns det liksom en ny grupp prostituerade? Det är inte så heller. Man vill nog göra det så, va? Men grejen är, jag bara konstaterar, vad tog det 5 minuter innan mina debattmotståndare lyckades göra mig till ett stort undantag? Jag är inget undantag. Hur många som finns det då? Ja, det finns flera tusen. Mm. Sen är det så att vi finns över hela världen också. Flera tusen i Sverige? Ja, och det är vad jag uppskattar i alla fall. Men det roliga är ju det här att oavsett om du säljer sex på gatan på grund av att du är en tung heroinmissbrukare, drogmissbrukare, oavsett om du är en kastlös kvinna i Indien och säljer sex, eller en lyxhora eller vad du vill, så har vi samma krav. Vi ställer krav på mänskliga rättigheter. Och det vi gör i grunden och botten, oavsett om du är gatuprostituerad eller lyxeskort eller vad du vill, så är det samma sak vi gör. Det är väldigt mycket som är gemensamt mellan oss. Så det där, och jag tycker inte, och sen så, Bo har träffat. Det är naturligtvis kvinnor som kommer till honom som söker hjälp. Och frågan är vad de söker hjälp för. Är det sociala problem, är det missbruksproblem eller är det problem med prostitution? För man gör allting till prostitutionens fel när det kanske är annan problematik som ligger bakom också. Men är det oproblematiskt för dig? Jag menar, sex är för de flesta en väldigt, väldigt djup känslomässig upplevelse. Ja. Menar du att du inte alls påverkas i ditt privatliv av att du professionellt liksom använder dig av din kropp på det sättet? Alltså, om jag hade fått illa av det, Stina, så hade jag inte jobbat med det. Men det finns människor som har ett förhållningssätt till sin kropp och till sin sexualitet. Vi är olika. Alla behöver inte ha sex med den man är gift med. Och det behöver inte sex alltid vara kopplat till kärlek. Det behöver inte vara den här fina sexualiteten. Det finns annan form av sex liksom, va? Men det är ju inte poängen här, Isabella. Jo, det är det. Jag har aldrig, för min del så är det värsta jag vet, det är sexualmoralism. Mm. Ingen hindrar dig från att ha sex med hur många människor du vill. Bara jag inte tar betalt. Precis. Och det är inte ens det. Bara de inte betalar för det. Utan att det är frivillighet i det. Jag tycker det vore great. Folk kan väl stämma träff på via internet och träffas och ha sex i buskar och massera varandra alltihopa. Men när det är en affärstransaktion, då blir det alltid en maktrelation. Mellan den som har pengarna och den som är beroende av att eller få de här pengarna. Eller den som tar pengarna kanske. Bo, varsågod. Jag tror att
En viktig sak är att se på sexindustrin i världen idag, som den har förändrats. Alltså från att varit en inhemsk företeelse så har det blivit en internationell företeelse. Tittar man på bordellerna i Amsterdam till exempel nu, va, där man räknar med, där gjorde man det helt legalt, va? Där räknar man att 90% av kvinnorna kommer från den fattiga delen av världen. Alltså, va? Jag var i Kirgistan där man säljer sexuella tjänster, alltså flickor. Va? Nu säljer man organ istället, va? Och till och med hjärtan. Alltså det tar sig sådana konsekvenser. Men Peter, tittar man på Norge som alltid haft mindre prostitution än vad Sverige haft någon gång på gatan. Va? Nu byter man ut 800 nigerianska kvinnor varje år. Det är horder av ungerska kvinnor och rumänska kvinnor som är människohandlare. Och där går hela prostitutionen går till hållet nu, tyvärr. Peter, det är många som säger att det är på grund av sexköpslagen som den här utvecklingen inte finns i Sverige på samma sätt. Ja, det är jättesvårt att säga att det beror på det, men det jag tycker är intressant... Vad tror du att det beror på det? Jag tror att Sverige är ett välmående land. Folk har inte behövt sälja sex för att tjäna pengar. Nej, men då skulle det ju vara naturligt att det kom ännu större antal prostituerade från andra händer. Just när jag fick in så är Isabella mycket bättre än vad jag på det. Det jag har specialiserat mig på är själva debatten om prostitution. Om man ser den här glidningen, först säger man att man är inte så sexualmoralist och sen uttalar man en sexualmoral. Man ska inte köpa, man får inte köpa och sälja sex. Alltså debatten försiggår på många olika nivåer och det är det jag tycker är intressant. Och samma sak, först säger man att kvinnor inte ska fara illa, det är därför man har den lagen, men sen har man ju en lag där kvinnor far illa. Alltså det pågår någonting annat under den här debatten. Men vad är det som pågår under debatten? Vilket är vad jag försökte också berätta om i min bok Porr, horror, feminister. Ja, vad är det som pågår under debatten? Jag tror att det handlar om ett majoritetssamhälle som vill liksom skapa en onormal sexualitet. Förut var de homosexuella och nu är de sexköparna och sexsäljarna som är liksom den onormala så att vi andra kan vara normala. Det är Andreas, en av de sakerna som pågår. Ja, kanske. Alltså det jag vill återkomma till var bara lite där med tvång och frivillighet. För de som vill legalisera, de som faktiskt inte vill ha en sexköpslag, brukar ju faktiskt säga att det går att skilja mellan en frivillig sorts könshandel och en påtvingad, alltså trafficking och andra former. Men det gör ju inte det. Det visar sig nu i Tyskland och i Holland att... Bara för en vecka sedan. Men då får man tänka en sak. Alltså jag är från Tyskland och jag vet ungefär hur den debatten är där. Och där tycker man inte heller att all prostitution är frivilligt. Och det är inte egentligen en så relevant fråga. Utan man kan jämföra det till exempel med lagen om fri abort. I Tyskland är man mer för fri prostitution. Men det betyder inte att man tycker att prostitution är bra eller frivilligt. Så som när man är för fri abort, då tycker man inte för det att abort är någonting underbart. Och att alla kvinnor som gör abort gör det av fri vilja, utan det gör man av en nödsituation. Men det faktum att det kan vara en nödsituation är inte logiskt att det leder till en sexköpslag. Alltså, men du har forskat en del, du är idéhistoriker. Mm. Vad är skillnaden då? I Tyskland finns det massor med bordeller, massor med prostituerade. Vad är skillnaden där och här? Alltså, i Tyskland då delar man in prostitution i olika former av prostitution när man debatterar kring det och när man lagstiftar kring det. Och man tycker till exempel så kallad trafficking är någonting jättehemskt. Och man tycker det är hemskt när kvinnor tvångsprostituerar, när de blir våldtagna och allting sånt. Men vanlig prostitution är okej? Vanligt, det är i alla fall så att man försöker integrera de här kvinnorna i samhället eftersom man vet att de ändå finns, de lever i samhället. Och man har såklart socialprogram för alla de som mår dåligt och vill komma ut. Man har likadana som Bo Svenneke arbetar i. Det har man också i Tyskland. Sexindustrin är integrerad om något. Det finns inga vattentäta skott mellan trafficking och mellan frivillig prostitution. Och två, jag undrar bara, vad sänder... Hur vet du det? Du kan ju fråga en kvinna. Ja. Du kan ju fråga en kvinna om hon, alltså tycker du till exempel att Isabella är prostituerad? Nej, det säger jag inte. Hon har berättat vad hon anser sig själv vara. Det jag menar är att i Tyskland och i Holland blir bordeller, alltså de finaste bordellerna, som senast nu Amsterdam fick en bordell stänga. Hells Angels låg bakom minderåriga.
Jag kan inte liksom se. Det leder inte till sexköpslagen. Alltså, man kan vara mot de här sakerna. Men frågan är om sexköpslagen är det bästa sättet att göra någonting åt. Axel har tydligen tittat. Det är många som efterlyser just siffror på hur sexköpslagen har påverkat trafficking. Och de undrar också, är det någon som har utvärderat sexköpslagen? Det kanske man ska fråga Josefin Brink som sitter i riksdagen. Ja, tyvärr så är det så att den har inte utvärderats ordentligt. Socialstyrelsen utreder efterhand lite grann. Men någon riktig utredning av sexköpslagen har tyvärr inte ägt rum. Men det ska ske nu och det tycker jag är väldigt bra. Men vad man måste hålla i minnet är alltså, på vilket sätt skulle situationen för prostituerade kvinnor vara bättre om man sa att det är helt okej att köpa sex? Det finns inga exempel på att i länder där man har legaliserat prostitutionen och fört den fram över jorden, där är det socialt accepterat att vara prostituerad. Där råkar man inte ut för våldtäkter och övergrepp. Där vågar man gå till polisen och berätta vad som har hänt. Och så här. Nej, men så är det inte. Det är ju så att det finns en moralism i samhället oavsett om man liksom legaliserar eller inte prostitutionen. Och vad sexköpslagen gör, det är ju att väldigt tydligt säga att nej, men det är inte kvinnorna, det är inte de vi ska skuldbelägga. Den här diskussionen borde överhuvudtaget inte handla om kvinnorna, utan om männen som köper sex. För det är de som är kriminaliserade. Varför finns det en efterfrågan på att köpa sex? Tycker vi att det är bra i samhället att män får rätt att köpa sex? Där männen bevisligen sällan ens vet. Är det här en kvinna som prostituerar sig frivilligt? Eller är det en kvinna som har tagit hit ofrivilligt från ett fattigt land och blivit trafikerad? Kommer prostitutionen att försvinna? Tveksamt. Jag tror att det är väldigt svårt, men det finns ju bättre och sämre sätt att arbeta mot prostitutionen. Och jag tror att om man lägger allt fokus på de som säljer sex, då är man inne på fel spår. Det är liksom inte det den här diskussionen handlar om. Det är efterfrågan, det är de som köper. Det är de vi vill begränsa den här lagen. Men Josefin, lagen drabbar ju oss. Den har ju ökat risk och den har ökat våld. Och polisen har inga siffror på det, för vi vågar inte gå till polisen. Och det jag känner hela tiden är att den här debatten, den förs ovanför våra huvuden. Politiker är inte intresserade av att lyssna på oss. Beatrice Ask stod i riksdagen i slutet av oktober så högt och tydligt att sexarbetare ska man inte respektera och sexarbetare ska man inte lyssna på i frågor som rör dem. Hade hon sagt så om barn, kriminella eller vilken annan grupp som helst, har blivit ramaskri i detta land. Men hon kan säga så om horor, för vi banner mig lägst ner. Skulle du vilja jobba på ett bordell? Ja. Kanske, men jag skulle aldrig klara av att ta emot mer än en kund om dagen. Men jag skulle gärna vilja sitta där och fika med tjejerna och jobba kompisar. Det hade varit dökul. Men du tror att man kan som kvinna må bra av att ha ett sådant jobb alltså under en längre jag tid? Jag känner ju kvinnor. Jag känner kvinnor som har jobbat med det här sedan 1953 som är alldeles utmärkt med detta. Jag känner enormt mycket kvinnor. Vi jobbar med någonting som är skönt, sexigt, skönt och härligt. Maria, vi jobbar med det på våra egna villkor. Varför ska man inte få sälja något som är skönt och härligt? Jag tycker egentligen att det som är riktigt svårt med den här frågan nu, det är ju, som Josefin säger, man ska utreda det här nu. Och man kommer säkert att se att ur vissa aspekter så har situationen blivit svårare för de som är prostituerade. Just att det här har blivit mer dolt än vad det varit förut. Men när man nu har en sån här lag så måste man också inse att det är väldigt, väldigt svårt att avskaffa en sån lag när man har infört den. Därför att det skulle ge såna konstiga signaler. Det skulle ju ge signalen till alla de män som går och köper sex av unga tjejer som kanske egentligen inte alls gör det här särskilt frivilligt, att det här är helt okej att gå och göra det. Och den signalen vill inte jag att man ska sända. Men nu när de går på krogen, då tycker de att om jag bjuder en tjej på en drink så har jag rätt att ha sex med henne. Alltså det är ju mer vanligt för. Men tycker du att det är bra för Nej, jag tycker naturligtvis inte. Men det jag menar är att när vi ska prata om prostitution så måste vi försöka göra jämförelser som blir lite mer logiska. Så vi inte liksom fokuserar allt mansförtryck på prostitutionen, utan mer sexism och mer övergrepp och våldtäkter förekommer i äktenskapen, i hemmet. Jo, men nu talar vi om prostitution. Axel. Ja. Men det är faktiskt några som är inne på den jämförelsen. Det är ju faktiskt lagligt att spela in porrfilm i Sverige. Och varför ska det då inte vara lagligt att köpa och sälja sex? En fråga till dig, Josefin.
Det är betydligt mer komplicerat med att spela in en film. Där har vi yttrandefrihetslagstiftning och vad är spelfilm och vad är inte spelfilm. Alltså det är en helt annan juridisk fråga och sådär. Det finns ju också en debatt kring det, liksom, om man ska förbjuda eller inte. Jag är tveksam till det. Liksom. Det är betydligt svårare. Josefin, i Prag så finns det en bordell. Det är ingen bordell därför att det är gratis. Men män kan komma dit och ha sex gratis. Mot att de blir filmade när de har sex. Och sen lägger de ut de där filmerna på nätet. Är det lagligt? Förmodligen, eftersom de gör det. Ja, men jag menar, om vi skulle ha det här i Sverige, skulle det vara lagligt? Förmodligen så skulle det vara det, om alla var införstådda med det. Vad säger de om att starta en sån, Isabella? Nej, jag tror inte på det. För att, alltså, de flesta, att ha sex med en annan människa är för de flesta människor en privatsak som man inte vill ska komma på film någonsin. Och det, alltså, det är väldigt privat, ett möte med en annan kund, va? Och sen så tycker jag det är så intressant också det här vi pratar så mycket om, alltså prostitution görs till en kvinnofråga när kanske 30% av sexsäljarna är män som säljer sex. Va? Det blev väldigt, väldigt konstigt. Hur många procent sa du? 30. 30%? Ja, det låter som en väldigt hög siffra jämfört med vad vi har. Men köparna är till den övervägande majoriteten män, både när det är män och kvinnor som prostituerar sig. Det ska vara klart för. Det är män som köper sex. Jo, men jag tycker ändå att det, alltså, det är en könsfråga. Funkar prostitution ihop med jämställdhet? Går det att ha ett jämställt samhälle om man har prostitution? Alltså, jag tycker att sexköpslagen är... alltså, de här argumenten som Josefin Brink använder, att en sexköpare, han ska ta ansvar för att jag som kvinna har valt att sälja sexuella tjänster. Det är hans ansvar, inte mitt. Jag tycker det är ett omyndigförklarande av mig som kvinna. Jag tycker det är kontrafeministiskt att säga som Josefin Brink säger. Om du kommer hit om några år, Isabella, nu avrundar vi debatten. Isabella får sista ordet. Om du kommer tillbaka hit till studion om några år, kommer du sitta omaskerad då? Kanske, jag hoppas det. Ja. Då är du välkommen tillbaka. Tack. Tack så hemskt mycket för den här debatten. Vi ska gå vidare och tala om Al Gore. Han har fått det hett om öronen på sista tiden. Eller inte bara på sista tiden kanske. Men allt fler forskare hävdar att han har skapat en slags klimathysteri. En av dem som ifrågasätter hans budskap, det är en dansk professor som heter Björn Lomborg. Och han hävdar att det finns betydligt bättre sätt att rädda världen. Hvis vi investerer 0,05% af BNP i forskning og udvikling af ikke CO2-udledende energikilder, så vil det være en 10-dobling af den nuværende globale indsats. Det vil være 10 gange billigere end Kyoto. Skal vi skære en lille smule nu til rigtig mange penge, og derfor også på lang sigt måske blive desillusioneret og opgive hele håbet? Eller skal vi snarere prøve at sige, er der en smartere måde, hvor vi ikke bare kan få vores børn og børnebørn til at skære meget mere, meget billigere, men også få kineserne og inderne til at gøre det. Så det er et spørgsmål om at sige, skal vi føle os godt tilpas, eller gøre det godt? Hvad kan man gøre i dag for at minske udslippen i dag? Jamen, vi kan sagtens gøre noget i dag. Hvis vi kunne skære alt vores CO2-udslip, det er jo bare sluk for samfundet. Men der er jo ingen, der har lyst til at betale omkostningen. Lad mig give dig en sammenligning med hastighedsgrænser. Det er jo helt oplagt at sige, at vi har relativt mange trafikdræbte i Danmark, at 350 det er formentlig i samme størrelsesorden i Sverige. Hver eneste år, der dør på vejene. Vi kender teknologien til at få den skåret ned til 0. Det er at sætte hastighedsgrænsen til 5 km i timen. Men det er der ingen, der vil, fordi det har altså også nogle andre omkostninger, nemlig at vi ikke kan komme nogen vejene. Og det er derfor, jeg siger, det er urealistisk at tro, at vi kan skære CO2 ret meget, fordi det har en stor omkostning. Ser du det her väldigt, väldigt starka klimatintresset som råder just nu? Er det bare en fluga? Er det en trend som kommer at forsvinde? Det er helt klart en trend. Jeg tror, der er to ting, som gør sig gældende. Det ene er, det er en fantastisk let salg for politikere. Se Arnold Schwarzenegger, som har stillet sig op og fået utrolig meget anerkendelse for at sige, at han vil gennemføre Kyoto i år 2020, hvor han jo altså vel at mærke ikke længere er guvernør. Det er jo fantastisk let for ham at tage alt credit og skubbe problemet til nogle andre. Hvorfor skal vi tro på dig da? Du er jo statsvetare, du er ikke... Men det er lige netop rigtigt. Du skal ikke tro på mig, men du skal tro på de her tusindvis af FN-udpegede folk, som har kigget på alle data og netop kommer ud og fortæller os, det er formentlig omkring 30 cm, 18-59 cm. Men det er ikke i nærheden af Al Gores 6 meter. Det er det, der er helt afgørende, at vi har lavet en mand, som er
af dramatiske årsager måske har ladet sig forledet til at vise, hvad ville der ske, hvis havene steg med 6 meter. Og jeg kan godt forstå, hvorfor han har gjort det, for det ser jo flot ud. Og jeg kan også godt forstå, hvorfor han ikke valgte 30 cm, for det ville man jo ikke kunne have set. Men det er ikke en rigtig måde at informere en debat på. Så du skal ikke stole på mig, men vi skal stole på dem, der også fik Nobels fredspris. Dem, der rent faktisk er videnskabsfolk. Dem, der rent faktisk ved noget. Måske mere, end vi skal stole på en journalist og tidligere vicepræsident. Mig veteligt så er det første gang i verdenshistorien, som så mange länder i hele verden og så mange ledere er totalt överens om en sak. Og så kommer du og siger, nej, ni har fel allihopa. Ja. Er det kun mig, der sidder og siger det her? Nej. Vi laver noget, som hedder Copenhagen Consensus, hvor vi beder en lang række af verdens førende forskere, førende økonomer, inklusive 4 Nobelpristagere, om at prøve at kigge på alle de forskellige ting, man kan gøre af godt i verden. Sidste gang de lavede det, der kom de frem til konklusionen, at HIV-AIDS, fejlernæring, og malaria, frihandel og en lang række andre ting er fantastiske investeringer, hvor vi ved at bruge relativt få penge, kan gøre utrolig meget godt. Men de sagde også noget om klima. De sagde, at klima er rigtigt. Klima er et problem. Men vores nuværende løsninger, som for eksempel Kyoto, er rigtig dårlige beslutninger. For hver krone, vi investerer, gør vi kun omkring 30 øre godt. Det er simpelthen en dårlig idé. Ja, Maria Wetterstrand. Er det en dårlig idé at gøre, som vi gør nu, og minske utsläppen af koldioxid så mycket? Det är klart att det inte är. Men man ska ju komma ihåg också, han talar här emot Al Gore. Det är inte Al Gore som har hittat på klimatförändringarna. Det har suttit en panel av, som har samlat in forskningsresultat ifrån hela världen. Både det som påstås vara emot att klimatförändringar existerar och det som talar för att de existerar. Man har successivt under många års arbete kommit fram till att bli säkrare och säkrare på att det är mänsklig påverkan som förändrar klimatet och att framtiden inte ser särskilt ljus ut. Stämmer det, Gösta Wallin? Jag tror att framtiden ser ljus ut i detta avseende. Jag tror till och med att vi ska välkomna mer koldioxid i atmosfären. Du säger mer koldioxid. Nu har man ju just bestämt inom EU här att vi ska minska med 20%. Vi kommer att få mer koldioxid i atmosfären även om vi lyckas att minska våra utsläpp en liten fnutt. Så det är bara att finna sig i det. Och jag tror att det är på det hela taget positivt. Koldioxid innebär att klimatet blir lite jämnare. Det är som en skir slöja runt jordklotet som jämnar ut klimatet. Och dessutom så växer det bättre. Det växer mycket bättre. Större befolkning kan försörjas. Det låter ju jättemysigt, Maria. Öknar trängs tillbaka. Växtligheten klättrar upp på bergsidor och så vidare. Jo, men visst, om man förnekar den forskningen och de forskningsresultat som den här FNs klimatpanel har kommit fram till. När man har vägt ihop forskare från hela världen som både hävdar det ena och det andra och har kommit fram till det här. Nu har vi här i publiken så finns det ju också de som har stora belägg för att de här klimatförändringarna existerar. Och egentligen så skulle väl de vara 1000 stycken för att visa på proportionerna här hur många det är som säger att klimatförändringarna existerar och att det är mänsklig påverkan jämfört med hur många det är som säger att de existerar inte eller att de är huvudsakligt positiva. Det är fullt möjligt att det finns, jag motsäger inte att det finns klimatförändringar. Det vi har sett hittills är dock så lite att om vi projicerar framåt så blir det fortfarande försumbart. Lars, och egentligen bara till fördel. Lars Fransén, vad säger du? Du är också professor i naturgeografi. Ja, jag tillhör ju en av de forskarna som inte blev tilltalade att vara med i IPCC-rapporten av någon anledning. När det gäller koldioxid så ska vi ju komma ihåg i ett geologiskt tidsperspektiv, alltså väldigt lång tid, att vi lever med väldigt låga halter av koldioxid. Och under de här låga halterna av koldioxid vi har haft, så vi kan se tillbaka i olika geologiska arkiv, så har vi faktiskt haft istid. Och faktum är att vi lever i en istid just nu. Den startade för ungefär 20 miljoner år sedan på Antarktis, 3 miljoner år sedan på våra breddgrader. Och 90% av den tiden vi har haft de senaste 3 miljoner åren har vi haft 30 stycken istidspulser minst. Och vi är alltså bara i en puls mellan två stycken. Så du tycker inte heller att det är någonting att tjafsa om att det är ökning av koldioxid? Nej, snarare är det nog så att får vi för låga halter av koldioxid
så är risken mycket stor att vi hamnar i nästa istidspuls. Det är faktiskt så att det har gått ungefär så lång tid sedan den förra istiden slutade som det ska ta till nästa istid ska börja. Allan Kjellén, jag tror som publik så blir man bara totalt förvirrad här. Är det bra att det blir mer koldioxid och varmare eller är det dåligt? Du har suttit med i FNs klimatpanel och varit regeringens rådgivare. Jag tycker att både Gösta och Lars förvirrar debatten med de inlägg de gör. Det finns ju, precis som Maria säger, en överväldigande majoritet av världens klimatforskare som säger att den uppvärmningen vi har sett, det beror högst sannolikt på människan. Vi har ökat koldioxidhalten med mer än 35% sedan mitten på 1800-talet. Vi har haft en uppvärmning under 1900-talet som är väldigt svår att förklara utan att ta hänsyn till den ökande koldioxidhalten. Vi har sett avsmältning av havsis i Arktis och en rad andra effekter. Fast andra delar där det tydligen har blivit mer is, enligt Björn Lomborg. Jaha, det känner jag inte till precis vad han menar med det. Men vad jag tycker är oroväckande, det är vad som kan hända i framtiden. Jag menar, Gösta har alldeles rätt, vi har inte sett så mycket ännu. Men beräkningar visar att inom 100 år så kan medeltemperaturen öka någonstans mellan 2 och 4 grader. Men ligger och 2 och 4 grader är väldigt mycket. Ligger det någonting i det Björn Lomborg säger att för varje investerad krona, Maria, han säger ju att om vi tog mycket, mycket mindre pengar och satsade på att avskaffa malaria och AIDS och fattigdom så skulle den fantastiska potentialen hjälpa till att göra världen så mycket bättre, medan att det kostar så otroligt mycket att försöka minska koldioxiden. Det är ett extremt kortsiktigt sätt att se det här på och det är väldigt oansvarigt mot de som ska leva här efter oss, säger jag. Därför att det som är den riktigt stora kostnaden, det är om vi får de här klimatförändringarna som Erland Kjellén pratar om. En temperaturhöjning på över 2 grader på den här planeten. Därför att då har vi kostnader som innebär att det samhälle som vi känner till idag, det kan vara väldigt svårt att bibehålla. Enligt det Lomborg, är kortsiktigt tänkt. Lomborg och de som står på hans sida, de säger ju att istället ska varje land satsa 0,05% av sin BNP på att forska och komma fram till bra metoder att komma till rätta med koldioxiden. Om vi hade börjat med det för, låt oss säga, 30 år sedan, då hade det kanske varit en bra idé. Men nu har vi kommit till den punkten att vi har inte så himla mycket tid på oss. Och då måste man ju också se vad får det här för långsiktiga konsekvenser om vi bara låter det här fortgå. Är det så, just det? Det låter ju väldigt alarmerande när Maria talar. Alltså, så till vidare är det riktigt att vi är väldigt sent ute om det är så att det är allvarligt. Om det är så att det är allvarligt. Men vem vet om det är allvarligt? Det som är riktigt allvarligt, alltså man får nog försöka se lite grann vad är det för kraft som ligger bakom. Ur min synpunkt så är det helt bizarrt med detta enorma halabaloo efter 0,3 graders temperaturhöjning som inte kan förklaras på annat sätt. Jag kan hålla med Erland om att detta kanske beror på mer koldioxid. Men det som nu rekommenderas från de här bästervisrarna, det är att vi ska hejda ökningen av utsläppen av koldioxid, till och med sänka dem. Och det är, enligt min uppfattning, totalt, fullkomligt orealistiskt utan att ge sig på u-länderna. Det är helt omöjligt. Ge sig på u-länderna, vad menar du med det? Hindra dem i deras utveckling. Hindra dem i deras utveckling. Det är otänkbart. Det är en annan sak också. Det är ju att hittills så har ju alla kunnat säga åh, jag värnar om miljön, men det har inte kostat något. Men om vi verkligen ska göra någonting, ni har ju betydligt, betydligt radikalare mål än vad regeringen har, då är det så att bensinen, priset kommer att öka otroligt mycket. Det kommer bli mycket mera biltullar. Det kommer bli mycket dyrare el. Höjd skatt på öl har jag inte föreslagit ännu faktiskt. Och för att inte tala om alla som vill flyga till Thailand och sådär, hur dyrt det kommer bli. Tror du att människor kommer vara lika pigga på att dämpa de här utsläppen om det kommer kosta så mycket? Vi vet ju att det här kommer att kosta mycket mer om vi inte gör någonting. Och vi människor har fått förmågan att se... Det spelar ingen roll vad vi gör. Det har ingen som helst betydelse. Nej, visst, men den inställningen... Om vi inte ger oss på u-länderna och hejdar deras utveckling... Är det så? Ja, det är exakt så det är. Men det är klart att det är precis så där det låter i debatten. Ja, men det är ju så. Det är ju fakta. Vårt blödder här, det är ju bara terapi. Josefin Brink, är det sant? Är det en klassfråga det här egentligen?
Handlar det om fattiga och rika som vanligt, höll jag på att säga? Det är klart att det gör det. Alltså, det är klart, det är ju helt uppenbart att den rika världen, det är ju vi som står för de största utsläppen. Och därför är det ju också rimligt att det är vi som tar de största konsekvenserna av det här och gör de stora insatserna. Inte genom att hejda länder i syd från att utvecklas, utan snarare att ta ansvar för att gå före och utveckla mer miljövänlig teknik och sånt som vi sen kan erbjuda de länderna, så att de kan utvecklas på ett bättre och smartare sätt än vad vi har gjort här, som redan har förstört så mycket av världens klimat med den teknik vi har utvecklat. Prat. Ja, men det alla när man lyssnar nu på debatten. när man lyssnar på debatten som den låter nu, så är det ju väldigt mycket att här i Sverige säger man, vi får så hårda krav på oss. Det måste vara någon annan som ska göra det här istället. Titta på Storbritannien, de är ju jättedumma, de gör dåligt. Ja, och så säger EU, Blair, ja, och så säger EU så här, nej men det är ju USA, titta på George Bush, han gör ju ingenting. Och sen så kommer man till Kina och de skyller också på USA, och USA skyller på Kina och tycker att det är deras problem. Det är ju just det som är problemet, att alla försöker skylla på någon annan. Vi har ju alla ett ansvar, och om vi alla tar det ansvaret så kommer vi att kunna lösa de här problemen. Vilka vi alla? Du och jag och Stina och alla som sitter här. Axel har ett ansvar. Tony Blair. Så Tony Blair har avsagt sitt ansvar nu. Kineserna och indierna. Brasilien, ska de också? Ja, det är så att de måste också ta sin del av ansvaret. Och när det gäller just de fattigaste länderna i världen, så ska vi komma ihåg att klimatförändringarna drabbar dem allra hårdast. Men ska de därför betala? Ja, Axel har en fråga. Ja, det är faktiskt många smsare verkar vara ganska övertygade om att det är ett hot med växthuseffekten. Men och några påpekar till och med att de tror att du är en oljelobbyist. Men... Ja. Men om man frågar till Maria, hur mycket betalt undrar, får du? Hur kan debatten bli mer konstruktiv? För den här skräckpropagandan från går tycker många är ganska ångestladdad. Det får bli det sista svaret. Jag hade gärna velat att den här debatten skulle ha handlat om vilka politiska insatser vi kan göra, vilka möjligheter som finns, hur ser ett samhälle ut där vi kan vara fria från fossila bränslen. Men den debatten får vi ta i ett annat program, därför man valde att istället föra debatten huruvida Al Gore har rätt eller inte. Det är inte jag som har bestämt. Hur botar man klimatångest, Maria? Ja, genom att läsa någonting positivt som handlar om hur kan ett samhälle se ut utan fossila bränslen. Det finns sådana rapporter. Det är mycket inspirerande. Ja, jag vet inte om ångesten har minskat. Jag tycker mest att man blir mer förvirrad. Men tack så hemskt mycket för att ni ville komma hit. Tack så mycket, Gösta, också. I förra veckan så talade vi om den ihjälsparkade Riccardo Campogiani, och hans farbror var här. Och i den intervjun så råkade jag säga att även Riccardo var ingen duvunge. Familjen har reagerat, och jag ber självklart så hemskt mycket om ursäkt för detta. Tack. Nu bjuder jag in en massa hundar till studion. Och medan de marscherar in här. Här kommer först Jeppe. Jaha, okej. Okay. Bild och ljud hänger inte ihop, får jag höra här. Jag beklagar detta djupt. Jag vet inte vad som har hänt med Sveriges Television, om de inte tål hundar eller vad det kan vara för någonting. Men nej, Curry, du kan gå och lägga dig, lilla gumma. Kom här. Där ska du ligga. Så, lägg dig där. Välkommen som sagt. Hundar alltså. Bara förra året så blev det 60 000 nya hundar registrerade i Sverige. Och folk håller på med sina hundar och de klär ut dem. Och här kan jag visa upp vad man till exempel kan köpa till sina små älsklingar. Här är en liten regnkappa. Och här är en liten, ja, jag vet inte vad det är, med lite blankt och fint och till och med en liten ryggsäck på ryggen. Och här har jag två små nakenhundar som heter Thomas och Lexi. Och Lexi. Lexi, ja. Ja, och de har också små antiatomvapenkläder på sig. Varför har de det? Jag syr hundkläder och designar hundkläder. Ja, varför? Det börjar med att min kompis köpte Thomas här och... Han frös väldigt mycket. Ja. Så jag började sy helt enkelt för att vi hittade ingenstans att köpa kläder. Så jag började sy kläder till honom och sen... För han måste ha kläder alltså? Ja. Han, men den är lurvig, den behöver inga kläder. Nej, fast den är ganska tunn. Alltså hon har väldigt tunn päls. Så hon fryser väldigt mycket också. Ja.
Men inte lika mycket som han såklart. Men det här att liksom hålla på med hundarna som om de vore små dockor, är det, varför gör du det? Det är våra bebisar. Det är dina bebisar? Ja, det är det jag undrar. Har vi hundarna nu istället för bebisar? Så människor blir allt ensammare och skaffar allt mer hundar. Har hunden blivit den nya partnern och det nya barnet, Jeppe? Strid. Nej, stridbar hundmagister. Ja, då sa det. Nej, det tror jag faktiskt inte. Men jag tror att tycker man om sin hund och gullar med sin hund och har kärlek till den. Va? Så att mår den bra så tror jag inte att det är någon större fel på det. Va? Men det gäller att hitta en nivå. Va? Stoppa den handväska och sitta där, det är ju fel. Men jag menar, de här hundarna, de trivs, och om de har någonting snyggt på sig, vad är det för det har stora? Du ingenting emot. När jag åker till fjällen så har jag ett markeringstecken på min foster i fjällen. Va? Och tjänstehunden har ju skor och sånt där när den går på räddning. Så att jag menar, det finns ju aspekter även där. Va? Så har Zlatan kläder på sina vovar? Nej, det har han inte. Det har han inte. Zlatan har två mopsar. Nej, vänta, nej, vad är det då? Han har en fransk bulldog och en, och en mops. Ja. Och en mops. Mm. Och de heter Trustor och... Och Hoffa. Och Hoffa. Mm. Och du hjälper honom att uppfostra dem. Ja. Hur går det? Jättebra, jättebra. Hur dan är han? Är han sån här? Du är ju väldigt stridbar hundmagister. Det tycker du är alldeles för hård. Nej, jag är mycket mjuk och behaglig. Är han eller ja, du? Ja. Du är det. Ja, absolut. Och är Zlatan lika mjuk och behaglig? Absolut. Ja. Så de är väl uppfostrade, hans hundar? Ja. Okej. Hur är din hund, Klara? Frasse, är han väl uppfostrad? Nej, jag tycker inte att han är så väl uppfostrad. Han får vara... Han har gränser, men jag tycker att det är lite kul att det får vara lite... Jag tycker mest att det är att ha hund är att ha kul. Alltså, hunden ger så mycket glädje, så jag kräver vissa saker, men jag kan tycka att det kan bli lite strikt ibland också. Men andra människor som är ute och går, de tycker ju att det är väldigt jobbigt när hundar inte har gränser och springer fram och hoppar och sådär. Hur är det med Frasse? Det händer väl att han gör. Han är ju rätt stor, menar jag. Men det är en liten unge som kommer. Nej, men det tycker jag nog man måste kunna kräva av hunden. Men det andra, att hundar i princip är ju väldigt mycket. Nu har jag en stor hund, men hundar är, alltså, när de tar plats. Ja. De flåsar, de luktar, de är glada, de viftar, de låter. Mm. Och det kan jag ha lite svårt att folk inte kan köpa. Uh-huh. Det liksom får man ta. Men varför har du hundar? Alltså, jag tycker det är en ynnest att få leva med en sån här positiv varelse. Men det är jättemånga... Och Maria Wetterstrand försvann. Vad synd. Hon tycker nämligen inte om hundar. Ja. Jag skrattar varje dag, alltså, flera gånger om dagen, för jag tycker han är så rolig. Och... Men en illaluktande, smutsig, ouppfostrad best. Mm. Vad är det för gulligt med det? Ja, men det kan bli gulligt det också. Alltså. De kan charma de flesta människor, tycker jag. Alltså. Men ligger det någonting i det här att vi förmänskligar hundarna? Jag tycker också att det är omöjligt att inte göra det. Jag menar, om han slickar mig i ansiktet så tänker jag att han pussar mig. För att han tycker om det. Tänker ju inte att han visar underkastelse och sådana saker. Gör han det, Jeppe? Pussar han henne? Ja, säkert. Ja. Men han gör det på hundvis ju. Ja. Ja, han pratar med henne på hundvis. Jag tycker att jag håller fullständigt med dig i 90% av det du säger. Men inte de 10%. För det är ju så här att jag tycker om hundar, det är vi fullständigt överens om. Men om det kommer en person som inte tycker om hundar så måste vi ha den respekten. Va? Det kvittar om vi tycker att de är söta och de biter inte och de luktar gott och de pussar mig i munnen och allt det där. Men han eller hon gillar inte dem. Va? Och de har lika mycket rätt att vara som du och jag. Va? Så att min respekt är att visa, ligga där stilla, bra, vad ska jag passera, bra, upp igen. Det måste jag visa med en omgivning. Va? Och jag tycker, kan man inte det så får man ha koppen på hunden. Va? Allt får man gå med lös hund. Mm. Och de springer fram till barn. Och ingen fara, den bits inte. Va? Men varför? Varför har människor så mycket hundar? Varför köper allt fler hundar? Hänger det ihop med att människor är ensamma, tror du? Jag tror vi har många aspekter. Jag tror att för det första har vi det bättre än vi har haft på länge. Barnen får mer som de vill än de fick förr i tiden. Alla vill ha barn. Alla vill ha hund, menar jag. Och barnen tjatar. Ja, de vill ha barn också. Och därför så får man ofta fler hundar i barnfamiljer. Det är det ena. Jag tror också att samhället blir tuffare. Man vet om att det är en bra vakt att ha en hund i villan. Så det är många aspekter som väger in i det här. Va? Så tror men du tror du inte alls på det här? Jag träffade faktiskt en tjej alldeles häromdagen som var ensamstående och uppåt 40 år. Och hon sa att hon hade en hund. Hon sa att hon trodde att det berodde på hunden att hon inte hade träffat någon partner. För att hon var ju aldrig ensam. Hon hade ju alltid sin underbara hund. Jo. Men jag tror att vara ensam idag och ha hund om man jobbar ett 8 timmars jobb. Det är ganska tufft det där. Jag menar,
du kommer inte hem emellan och kan rasta. Så där. Så jag tror inte. Nej, men det var någon som tog hand om hunden på dagen. Okay, så var inte ja, den aspekten. Finns lösningar. Men har vi hund istället för partner? Det är det som är frågan. Jag tror inte. Nej, det tror du inte. Jag tror inte, nej. Man träffar ju massor med människor genom hunden. Den öppnar ju också upp till samtal och, och ja, folk stannar och vill prata och undra och så. Mm. Du har två sådana här små pluddeluttar. Yeah. Man tänker mer på Paris Hilton när man ser sådana där, men du är inte riktigt lik henne. Nej, det kan jag inte påstå att jag är faktiskt. Det här är en underbar varelse. Det är det. Oj, vad det krafsar där. Och kom hem från jobbet och ha ett gäng med viftande och svansar. Det är helt underbart, är det. Ja. Varför ska de vara så där små då? Varför ska de vara stora? Ja, men då kan man ju ha dem som vakthund och man kan liksom... Nej, men de har alla hundar har olika egenskaper. Mm. Jag fastnar för de här egenskaperna som hundarna har. Vad är det för egenskaper då? De är trevliga och de är stabila. De är bra att gå ut med. De, de tål ganska mycket. Ja, det är ju inte den uppfattningen man får tycker jag när man ser så här små. De verkar väldigt bjäbbiga och liksom mopsiga väldigt ofta sådana där små hundar. Ja, de kanske är mer mopsigare än stora hundar. Vi har sms som påpekar att vi borde ha fler hundar på våra restauranger. Eller mer hund på våra restauranger. Nej, jag skulle ju säga det. Jag hade väldiga problem att hitta en restaurang i Göteborg där man fick ha hund. Men jag hittade det är många som säger att det ska ätas hund. Nej. Alltså. Det ska vara, precis som i Kina, stekt hund är några som efterlyser. Men frågan är hur många det är som hade ätit det. Ja, det är en annan fråga. Bella, du kommer från har just varit på någon slags Amnesty-möte eller något sånt där. Vad tycker du om det här hund kärleken? Du frågade om det fanns någon hundhatare här förut innan vi drog igång. Jag är absolut ingen hundhatare. Jag tycker om hundar, kanske inte alla varianter, men däremot så kan jag tycka att det går lite väl till överdrift. Jag tycker att på något sätt så har man avskärmat sig från så mycket annat viktigt som försiggår i världen där man tycker liksom att jag och min hund och min hund är min bebis och här går jag och bara engagerar mig så mycket i min hund när jag tycker liksom att hallå, det pågår så mycket orättvisor, det pågår så mycket konflikter att vi behöver inte ens titta utanför Sverige. Klara, sitter du och gulla med din vovve istället för att vara med i Amnesty? Nej, det gör jag inte. Jag tror faktiskt att många människor som bryr sig om djur och djurs rättigheter också är med i människorättsorganisationer. Tror du? Ja, jag tror det. Jag tror och det ger ju också man lär sig mycket om empati. Barn lär sig om empati och får växa upp med hundar och så. Så jag tror inte att det är en motsats faktiskt. Jag säger absolut inte att den ena behöver utesluta den andra. Utan jag håller absolut med. Jag har själv varit djurrättsaktivist en gång i tiden. Jag tycker att ja, djur har ju samma värde som oss människor. Men jag tycker att när man börjar, vi pratar om de här knähundarna och Paris Hilton-hundar och liksom man går och skaffar ena attraljen efter den andra och smyckar ut sin hund. Jag tycker att det kan gå lite till överdrift där man lägger ner så mycket pengar på sin hund. Alltså krass, liksom, när det finns så mycket svältande människor. Varför får han inte komma upp i knät? Nej, den vill det så mycket. Hon vill vara här ute nere på golvet just nu. Jaha, jag tycker det verkar som att vi kommer upp, ja. Men du, de här Paris Hilton-hundarna, det finns de som säger att de får degenererade ben för att de bara sitter i handväska hela dagarna. Det är väl, kan jag inte på, det vet jag ingenting om egentligen. Men däremot så, hundarna mår ju inte bra av att bo i en väska helt enkelt. Men hur vet du, för att det är ju väldigt många såna här unga tjejer som vill köpa hundar som de just vill gå omkring med en handväska. Hur vet du att det är inte sådana som köper dina småttingar? Ja, det är, man får ta på magkänsla helt enkelt. Man får en köpare att de har samma värderingar som man själv har. Mm. Och man får helt enkelt fråga dem vad de tänker att pyssla med hunden efteråt. Alltså det finns det här med att man tar del i samhället och sådär. Jag tycker att man har större empati när man sysslar med djur överhuvudtaget. Hundar, hästar, allting. Man har en känsla för en annan än sig själv. Så jag tror man är lite galet ute där. Tittar man på det här med handväska så det är ju ytterst få alltså, som har en hund i en handväska 24 timmar om dygnet. Alltså, ska man åka tåg med en sån där eller man ska åka buss med en sån där lite, förstår man rätt, så är det ju mycket smartare att stoppa den i en väska. För kommer den 45 och trampar på sånt så hittar man inte den igen. Så då är det bättre att ha den i, alltså, jag menar allvar, ha den i en väska för hundens skull. Va? För jag menar, gå in i ett tåg eller något sådär. Va?
gå in med den trampar man inte på. Men liten hunden är mycket behändig. Alltså det är väl bra att ha dem i en väska vid ett kort tillfälle. Men har vi människor ett behov djupt inne i oss att kommunicera med någon som inte bryr sig om hur vi ser ut, som inte är liksom intellektuell, utan alltså umgås man med en hund på en mer undermedveten nivå på något sätt? Jag är utav det. Jag arbetar med folk hela dagen och hela kvällen också. Jag är utav att inte han ställer frågor. Förstår du mig? Förstår och tycker precis att jag vad du menar. Fast jag är ful, va? Det tycker jag är positivt. Isabella, har du några hundar på din mottagning? Hela på men, alltså, men forskning, ingen som har tagit upp det här, men forskning visar ju att människor mår ju väldigt, väldigt bra av att umgås med djur. Att vi stressar ner om vi umgås med djur ute i naturen. Så det är väl inte så konstigt att det finns ett större intresse för hundar. Eller djur överhuvudtaget. Vi mår bra av det. Axel? Ja, det är vissa som påpekar att miljödebatten är viktigare än hundarna. Att vi borde lägga lite mer tid på att reda ut det här med koldioxidutsläpp. Ja, det kan vi göra. Vidare. Det kan vi göra. Man kan inte sluta att leva bara för att hundarna. Så man måste, hundarna är, skapar så pass mycket glädje också. Och men då man, säger blir ni bättre i miljökampen? Ja, absolut. Det är så självklart blir man det, för man blir mer positivt tänkande. Man blir mer positivt stark av att ha djur omkring sig. För att kunna skapa vidare senare med miljö eller andra tråkigheter som finns ute i världen. De säger att koprutt släpper väldigt mycket koldioxid. Det kanske du känner till? Ja, de släpper kanske inte så mycket koldioxid som metan. Ja, metan. Som är kanske en farligare växthusgas om man nu tror på att växthusgaserna är farliga. Mm. Och det är klart att det kan ju vara ett forskningsprojekt att mäta pruttar. Men allvarligt talat, om vi nu återgår till den här miljödebatten lite grann, därför att jag tycker att man blir rätt förvirrad när man hör Maria Wetterstrand å ena sidan och Gösta och Björn Lomborg å andra sidan. Alltså, hur viktigt är det att vi slutar köra bil och åker tåg istället för att flyga och så vidare? Ja, det finns olika aspekter på det. Det finns olika tidsskalor. Vi tenderar till att titta i ganska korta tidsskalor. Vi kanske skulle börja titta lite längre tidsskalor också, hur det här kan påverka eventuellt klimatet på jorden om 1000 år eller kanske till och med om 1 miljon år. Men menar du att det här som de håller på, som går med flera, håller på att prata om nu, om de här förskräckliga klimatförändringarna som i princip kommer att förstöra hela jorden, är det bara nys? Ja, vad vi vet, när alla känner till yngre stenåldern, alla känner till bronsåldern, alla känner till vikingatiden och romartiden. Det har varit period med ganska varmt klimat och väldigt gynnsamma. Det har kallats de ljusa åren, de goda åren. Medan de mellanliggande perioderna som vi kallar fimbulvintrar, vi kallar dem för folkvandringstiden. Vi kallar dem men nu blir man ju helt förvirrad, Erland Kjellén. Och nu kommer Maria Wetterstrand tillbaka, underbart. Men Erland, du kanske kan svara först. Ja, först och främst, jag tycker Lars fortfarande förvirrar begreppen här. Om vi nu tittar på den tidsskalan som vi pratar om, alltså 100 år fram i tiden. Den klimatändring som kan drabba jorden kan vara ödesdiger för stora delar av jordens befolkning. Stiger havsytan med en halv meter, stora delar av Bangladesh blir översvämmat. Smälter det räcker isarna. Med en halv meter, säger du alltså? Ja, för säger att det kan vara upp till 6. Jo, men det är, alltså, man får hålla reda på tidsskalorna här också. Men smälter isarna uppe i Himalaya till exempel, så minskar vattenförsörjningen för stora delar av Indiens befolkning. Det är det handlar om, och det är det handlar om i u-länderna. Man kan resonera från olika andra sätt också. Vi kan resonera utifrån människan, och vi kan resonera det utifrån de andra 16 miljoner organismer som finns på jorden. Nej, men nu tycker jag vi håller oss till människan. Okej, till människan så fall. Ja, jag tror att en ökad koldioxidhalt inte kommer bli någon katastrof på något sätt. Vi har upplevt... Men vad baserar du den tron på? Jag baserar den på tron på att jag tror inte att det är koldioxiden som styr klimatet i så stor utsträckning när vi har de halter vi har, utan jag tror det är andra faktorer som vi kanske inte ska gå in på här. Men det får du gärna publicera i en vetenskaplig tidskrift i så fall. Ja, alltså jag, som politiker, när man sitter i riksdagen, då har man att förhålla sig till de vetenskapliga underlag som majoriteten av världens forskare lägger fram för oss. FN har tillsatt en klimatpanel. De har med en överväldigande majoritet av världens forskare bakom sig sagt att de här klimatförändringarna
klimatförändringarna beror på mänsklig påverkan och framtiden ser inte ljus ut om vi fortsätter att släppa ut så mycket växthusgaser som vi gör. Vi kan inte göra någonting annat i det här läget som politiker, tycker jag, än att ta ansvar för denna fråga och försöka så mycket vi bara kan att minska utsläppen. Och det ska vara i varje land, det ska vara i varje världsdel. Och vi måste göra det här tillsammans. Vi kan inte fortsätta att skylla på varandra och säga att det är hela tiden någon annans ansvar. Jag tycker att det är väldigt, väldigt tröttsamt. Oavsett hur dyrt det blir så måste vi göra så. Det blir dyrare att inte göra någonting. Och det kommer att kosta. Vi kanske kommer att uppnå samma BNP-nivå några år senare än vad vi skulle ha gjort annars. Det kostar lite grann. Men det innebär å andra sidan att vi får ett mycket mer hållbart samhälle som vi vet kan fungera i längden och som vi kan leva tack med. Tack så hemskt mycket, Maria Wetterstrand. Tack allihopa. Tack alla små vovar. Nästa gång kan jag berätta att då kommer Timbuktu hit. Han ska nog inte sjunga så mycket. Han ska tala fildelning. Och sen ett ämne som många är intresserade av. Bantning, kolhydrater och fett nästa vecka. Glöm inte att ge din kompis en klapp på axeln. Fredag 21.00 i ettan. Då är Robins tillbaka och då har vi Christian Lok och René Nyberg som gäst. Shit, vad amerikanskt! Missa inte det. Robins, fredag klockan 21, ettan. I TV-stjärnan på onsdag. I vårt nya program söker vi inte efter kopior, vi vill ha original. Hej. Jag söker en djärv och modig programledare som kan föra in SVT i den moderna tiden. Vinnaren har ni här, Fredrik Lindblad. Jag säger klockrent ja. Åh, fan vad härligt det här. Det här var roligt. Alltså, jag... På onsdag fortsätter jakten efter TV-stjärnan här i ettan. För två år sedan avslöjade Uppdrag granskning att svensk polis samarbetade med diktaturstater och utsatte asylsökande människor för fara i samband med avvisningar. Om 20 minuter följer redaktionen upp reportaget. Först rapport följt av kulturnyheterna. Per Nuder petas från den socialdemokratiska partitoppen. Och rekordhöga ersättningar för försenat bagage. God kväll. Ja, Socialdemokraternas förre finansminister Per Nuder lämnar sin post som partiets ekonomiska talesman. Det här meddelade han tidigare ikväll alltså. Beskedet kom efter att bland andra SVT avslöjat att han skulle tvingas bort av partiledaren Mona Sahlin. Idag skulle Socialdemokraternas partiledare Mona Sahlin och andre mannen i partiet Per Nuder ha träffats inne på Socialdemokraternas riksdagskansli i Gamla stan. Väl där skulle de diskutera Per Nuders framtid i partiet. Det blev aldrig något möte. Nej, vi har inte haft något möte.